Hjärtligt välkomna gott folk. Idag ska vi köra lite golf. Vi befinner oss på Brohof. En av Sveriges, om inte Sveriges finaste golfbanor. Jag står tillsammans med Tintin. Tja. Tjena, tjena. Läget? Det är bara bra. Ja, kul. Lite backstory då. Fick ett samtal och blev utmanad av Tintin att lira en liten tävling här, en niohålare. Och du har ju lirat med en hand bara. Ja, precis. Vad hem? Handbollsskada. Mm. Jag har fått gips nu i snart 2 månader, så jag spelar bara med en hand. Han spelar alltså golf med en hand och jag får då spela med 2 händer och det kommer komma lite andra regler och så vidare. Vi kommer ta det sen vid första hålet. Men vad har du i handicap annars? Jag ligger runt +1, +1,5 spelar jag på, men jag spelar med 2 händer såklart. Ja, och för er som inte kan golfspråket då, jag är väldigt dålig bara för att tillägga här. Det är väldigt, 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 väldigt bra. Vi får se hur det går helt enkelt. Vad tror du rent spontant? Kommer det vara jämnt? Ja, det tror jag. Speciellt när Rimons extra regel kom in, tror jag. Det kommer bli jämnt när du får extra slag på mig. Ja. Kommer det bli kul i alla fall? Det kommer bli kul. Så nu sätter vi igång helt enkelt. Välkomna hit. Glöm inte att tumma upp och ni kan hela köret om ni vill se mer golfvideos. Jag är riktigt dålig på det här, men det ska bli riktigt jäkla kul. Ja då, absolut. Let's go! Vet du vad? Jag tror faktiskt det blir mest jämnt om du kör från gult. Nej, men vänta lite här nu. Vänta. Du... När jag tog din sving så har jag ändrat på reglerna. Klappa bilen. Träffa i den. Fick du på film? Den kom i bilen. Fan vad sjukt. Tintin spelar från gul tee. Matchspel. Plus att han har, eller du har 3 slag. Extra slag per hål. Ja. Och du spelar från röd tee. Ja, men det låter bra. 9 hålare. Tack. 9 hålare. För er som inte hänger med, Rimon är ju liksom hjärnan bakom att det här har skett. Och han kommer vara lite av domare slash coach och caddy idag. Så. Coach vet det fasiken, men caddy är jag. Okej, så du kör från gula? Han kör från gul, en hand. Du kör med 2 ben och 2 händer från dam tee. Det är röd tee. Kör vi då! Vi har ju bara 2 bollar. Du ser ju vattnet. Yep. De kommer ju rycka på första. Vet du vad? Vi får se. Vi kör ju då på stadiumbanan här då. Det här är en par 5, index 8. Alltså vad betyder det ens? Medelsvår. Medelsvår. Den är rätt svår ändå, ska jag säga. Ja. Det är rätt tufft starthåll. Det finns faktiskt några clips när jag står här och skjuter ut några bollar. Och jag sköt ut typ 10 bollar. 9 av dem hamnar i vattnet. Oj då. Är det bra? Nu kör vi! Såja! Alltså, det är helt sjukt alltså. Det är helt sjukt. Ja, med en hand. Bra start. Jag testade förut, alltså där. Det är så vid ranchen och bara värmde lite. Men jag kan inte, hur träffar du? Jag kunde inte ens träffa bollen. Jag skulle inte ens kunna putta med en hand. Det är helt sjukt alltså. Kör vi. Game on. En boll har han. En boll på stadion. Mannen med självförtroende. Du vet vad, jag behöver bara ha en boll. Det är det. Ja, det här är bra. Callaway 4. Ja. Bra grejer. Det är bra grejer. Okej. Hur många slag har jag tills den ska vara i hålet? 8 slag. Ja, men vad fan. Och han har 5. Ja, det här är ju hur lätt som helst. Du har koll på hela poängsystemet. Jag har dålig koll så... Vi får se hur det går. Okej. Och sen vill vi liksom... Men det här löser vi. Är ni med här nu då? Testslag. Provsving. Provsving heter det. Ja just det, provsving, förlåt. Vi är så jävla nervös när det är tyst och alla kollar på. Nej! Nej! Jag kör typ en 7 kanske. Okej, vi vill bara få ut den på fairway här. Allt handlar om att få ut den på fairway. Rulla på. Vet du vad? Det där är... Det är jag ändå nöjd med. Ja, nu vill vi egentligen bara få den så rak som möjligt här då. Det är det vi vill. Precis. Mm. Det är inte lätt alltså, det ska ni veta. Ja, men den är... Så länge den bara fortsätter fram
och går hyfsat långt. Ja, men nu ligger du lite före oss. Ja, då är jag nöjd. Nu är jag på 3 slag. Oh, shit alltså. Ah, men du fattar, men rulla på. Rulla på. Nej, det är helt otroligt. Vad sa du? 2 månader har du lirat med en hand? Ja. Eller jag lirade 6 veckor på våren också. När du började lira med en hand? Ja. Det gick något rykte om att det var över 100 slag då i början? Ja, absolut. Alltså, det är, jag toppade, duffade varenda slag och gick runt och slice och allt sånt. Men var det inte att du bara, jag skiter, jag ger upp, jag väntar på att jag har 2 händer igen liksom? Jo, men det var ju, ja, vi åker så här till Spanien, ja, i 2 veckor, ja, i golfskolan. Jag bröt 2 dagar innan. Nej. Så jag åkte ner dit och spelade med en hand. Tänkte, då kan jag lika gärna gå runt och spela och chippa. Så, ja. Så jag gick första runda på 110. Sen gick jag ner på 105, 90 och sen 82 sköt jag. Ah shit. Så det var kul. Och vad är det nu då, senaste? Senast sköt jag 6 över, 78 på Råsta. Från gul tid då. Så det är kul att det går. Ja, ja. Nej, men verkligen. Nej då. Ja, men det där är bra. Ja. Jo. Helt okej ändå. Men vadå? Den... Han tar in dig i matchen nu. Ja. Vi vill egentligen få ut den bara här någonstans tror jag. 170 meter till flagg. Flagg. Hur fan vet du det? Klockan. Klockan? GPS. Nej men. Bara få ut den. Bara få ut den. Ja, den är ute. Den är ute. Ja, ja. Där får ju... Det här kommer ta tid. Oh, jag vill inte hamna i bunkern alltså. Där lutar det ner och grejer också. All right. Oj. Nej, den åkte ner. Men vet du vad? Det var bra slag. Ja, för vad mig var det där var... Du filmade det där va? Så här, nu hamnar den i bunkern. Hade den inte gjort, hade hamnat där lite bredvid. Då hade det ändå blivit lite stolt. Åh, jäklar. 86 meter. Alltså han ser det genom klockan, det är helt sjukt. Nej. Den tar vi. Åh, herregud. Alltså du... Min gubbe. Ja, jo, jo. Fy fan, du skämtar. Alltså, va? Det här är helt sjukt alltså. Upp på green, det måste vi alltså. Det är mitt sjätte. Uff. Men vänta lite, då måste jag hamna på green nu, typ, för att ta lite marginal. Ja. Kom igen nu då. Oj. Den. Nej! Bra träff på den. Bra träff. Lite lång bara. Fan! Var det min putt? Här, jag har den. Åh, oh, shit. Det är mitt sjunde svar. Alltså, den måste hamna här någonstans. Alltså. Kommer jag inte över kullen, då har vi big problems. Allt handlar om att komma över kullen. Vilket betyder att vi behöver rätt mycket krut. Okay. Den är över va? Nej, bra. Snyggt. Det funkar. Det var inte det jag hoppades på, men vi, ja, det funkar faktiskt. Jag har 1 slag till bara nu. Nästa måste in. Är det lika nu? Shit. Sätten och du sätten, då delar vi. Det här blir intressant med en hand. En hand alltså, det är svårt. Mm. Ja, nej, jag fattar. Aj, fan. Den var klar. Vad händer nu? Hur många har jag? Nu slutar du på... 7. Det blir på 10 för att dela. Ja, men det här borde jag ha. Eller? Där någonstans. Luta lite faktiskt. Lite hård, lite hård. Nej! Det blir en delning. Yep. Jaha. Nej alltså. Nej. Det är kul att det är jämnt. Faktiskt. Det är det. Första hålet avklarat. Det blev jämnt. Eller det blev lika här. Nu är det match. Det är game on. Och hur känns det? Formen och så vidare. Helt förjävligt faktiskt. Det är första gången jag golfar på över 2 månader tror jag. Och så här, varje gång jag golfar så är det alltid liksom inspelningar och allt sånt där och allt vad det är. Jag sitter inte här och ger massa bortförklaringar. Men det blir att... Det känns som att jag aldrig har lirat bara en seriös runda off cameras liksom. Men det är bra. Roasta mig i kommentarerna. Kör vi. Okej. 215 meter. Otroligt långt. Ett av de svåraste hålen. Ett av de svåraste.
ett av de svåraste. Okej. Gult är härifrån också. Okej. Okay. Nice. Alltså det där. Snyggt. Jäkligt snyggt. Nej, helt sjukt. Vad är jag bevittnar en söndag. Så här, grejen är att Rimon skickade lite videos liksom. Han har gjort det så här senaste veckorna bara för att det här är det du kommer få gibba mot. Och det ser ju lättare ut än vad det är. Till er som tror det. Dra till ranchen och testa. Det är betydligt svårare än man tror egentligen. Ja, det är verkligen. Jag ska vara här uppe, eller hur? Det är snubbigt av mig, men det behövs. För var mig! Yes! Till och med Tintins mamma! Tack! Nej, bra. Den här lever. Nej, bra. Tackar, tackar. Ja, men det är bra nu. Växer självförtroendet lite. Jag har en tre slag, Rimo. Det går inte. Kommer det bli svårare för mig under banans gång? Eller under här? Eller kommer det bli lättare? Det kommer komma till ett hål där det kommer vara ganska svårt för dig. Okej. Uff, vad långt alltså. Så bra ut. Ja. Är du nöjd med den? Den tar vi. Du kan väl tipsa. Vill du vinna hålet? Jag vet gärna vinna det hålet. Vänta, har jag 7 slag här? Alltså, vänta, jag har 6 slag till och jag är här. Flaggen är ju bara jättenära. Det här säger jag nu. Jag kommer säkert torska här ändå. Ja, jag vet. Ja, jag ska inte jinxa, jag ska vara tyst här nu. Jag vill att du siktar mot bunken, inte mot flagg. För då hamnar du säkert i vattnet. Ja, det är sant. Sikta mot grin, tycker jag. Nej. Mot bunken. Den är bra. Ja, men den blev... Är den torr? Den är torr. Ja, fast den är ju, det är risky sen när jag ska till green därifrån också ju. Det här är taktik. Överlåt taktiken till mig. Kör vi. Nej! Fast det där är... Men det är lugn. Nej, det är ju absolut inte. Jo då. Nej. Det är lugnt. Han lever. Vet du vad du ska göra också? Vet du när du står? Du är för långt bort från bollen. Det är därför när du står så här. När du svingar, då kommer du här. Okej. Okay. Och sen går rakt ut. Du hörde va? Smidigt planer. Du verkligen puttar ifrån. Det känns helt sjukt. Det var dåligt. Släpp in mig i matchen. Fy vad dåligt alltså. Vet du vad? Jag är nöjd med den här. Jag är nöjd. Jag ser. Nej. Idag. Oh. Shit. Då ska jag köra mitt sjätte nu då. Kan inte fuck up alltså. Nej. Jag måste sitta nu, eller hur? Det här är för vinst. För vinst. Om jag sätter den här, då vinner jag. Sätter den, det är för vinst. Ett upp till dig då. En larv här, även om ni ser den. Den kan ju stoppa upp lite fart. Okej. Okay. Nej! Oj. Nej! Vem får du? Nej! Vem får du? Det där skulle jag aldrig ge. Det vart lika igen alltså. Lika igen. Två hål. Lika. 7 hål kvar. Alltså nej. Alltså varför var jag så kaxig där borta för? Ja, jag ska inte jinxa. Jag ska vara tyst här nu. Vad som du sa. Okej. Vi är på hål 3 nu. Precis. Vad har vi för, vad står det där? Par 4. Par 4, index 18. 270 meter härifrån. Ja, det sägs att det ska vara det lättaste hålet. Jag förstår inte riktigt. På pappret är det. På pappret. Ja, men jag ser alla bunkrar och blir livrädd. Hur många slag har jag? Du har 7 slag. 7 slag. Du har 4. Japp. Allt hänger på min drive. Men nu kör vi. Oh. Kör! Ja, den är lugn. Ja, 240 meter. Ja, det löser vi. Alltså vet du vad, det gör ingenting om jag hamnar i bunken. Jag kan typ leva med det. Det kommer ju typ ske.
För jag vågar inte köra ditåt, för då hamnar jag i skogen och då kommer vi aldrig komma därifrån. Det börjar dock blåsa lite. Inga bortförklaringar här, men det gör jag faktiskt. Nej, jag vet vad, jag ska komma över alla bunkrar. Nej, men alltså. Den är med. Den lever. It's alive. Det där var det sista jag ville skulle hända. Då hamnade jag hellre där. Nej, förlorar kan inte jag. Så hamnar jag i en grop. Alltså, det är inte kul där. Där kommer jag torska. Nej, men det är klart. Inte den inställningen. Jo! Nu är det ute i alla fall. Tjocken. Ja. Jag går in där. Låt mig kolla. Jag ser den. Jag ser två bollar där inne. Filma den här. Du ser här, mitt in där. Där inne ligger lite bollar. Men bra, ska jag bara plocka in den här då? Du har torskat hålet, du skulle slå en klubba. Provisorisk boll. Det var ju det jag sa till dig. Va? Enligt reglerna så om du slår bort bollen. Ja. Om du slår bollen. Ja. Och du misstänker att den spelas, vet att den är borta. Ja. Då måste du slå en provisorisk. Ja. Eller om den är spelboll inte. Är det inte spelboll, då spelar på den provisoriska. Ja. Med blickslag. Okej, men vad betyder det? Du... Så jag är helt körd i det här hålet? Egentligen måste du gå tillbaks och slå en ny boll därifrån. Ska jag göra det? Ja, det kan du göra. Ska jag köra? Ja, kör du! Vart hamnar den? Yes. Den såg inte jag. Nej. Oh, den ligger där! Den lever! Yes! Ställ dig så du har bollen i mitten av stansen. Yes! Yes! Det är så det är, va? Sikta på Theo. Ja, det där. Vet du vad? Den kan du putta in. Jag kan leva med den. Ja. Ska jag verkligen putta därifrån? Eller? Kanske. Ja. Ja, jo, men den är längre ifrån nu nästan. Gratulerar. Gratulerar. Ett upp. Japp, det står 1-0. Fan, sa du att det här var det lättaste hålet på banan? Årets skämt alltså. Och jag hade lika mycket problem, om inte mer problem, förra gången jag var på den här banan. Eller på det här hålet. Ja. Fan, Caddy, han ska ju ta min klubba. Caddy! Ah. Ja. Är du nöjd? Nej, inte. Jag kan inte fucka upp. Nu kör vi. Håll 4. Vad är det för index och grejer? 16. Och det är par 3. Där borde jag ha. På pappret så borde jag ha där. Så vet vi hur jag är liksom. Ja, den är ju helt fel. Vi kan gibba på den. Väldigt synd. Alltså så här. Samma längd hade den bara varit där borta. Då hade vi varit klara kanske. Nej, det var fint. Ja, det är lugnt va? Det är inte bunker i alla fall va? Här kan vi sortas. Nej, det tror jag inte. Bunker med en hand, ska vi se. Kör! Kör! Ja, det är snyggt! Ja. Jo, det är ju hur bra som helst. Sådär alltså, ja, det tar vi. Okej, ska vi se då. Jag vill bara egentligen hamna här uppe. På grön. Lite uppförsbackar också, sen gäller det att ha lite krut, men inte för mycket kanske. Hade väl varit lite högre upp där, men det är okej. Ska vi se. Kör. Ah, kort. Ja. Kanske vi har chans här då. Det blåser lite.
Den är för vinst och du brukar inte ge puttar som är för vinst faktiskt. Men om jag missar en så vinner du. Då kan jag ge den till dig. Ja, men om du sätter den så vinner du. Sätter jag så vinner jag. Ja. Sätter jag så vinner jag. Ni hör det. Kom igen nu. Yes! Yes! Det är lika. Det är lika. Det är lika. Nej, men då så, nu är det game on på riktigt hörni. Jäklar, nu kör vi. Fyra all in. Bra coaching. Hade jag missat den, då hade det blivit lika, eller hur? Mm. Ja. Hallå, hallå. Jo, men det är bara bra. Ja, jag har lite godsaker. 50% på glass såg jag här. Ska man passa på eller? Jag tog lite en liten fikapaus helt enkelt. Fem kvar. Första två lika. Det var en tredje. Det var en fjärde. Jag var en fjärde. Hur känner du så här hittills? Ja, det kommer bli tuffare än jag tror dagens. När du får äkta slagen. Men det kommer bli kul tror jag. Det är jämnt och vatten. Så det är kul. Ja, men det, eller hur? Det är lite kul. Min kurva går inte uppåt direkt. Jag känner att i början var det riktigt dåligt. Var det så. Sen gick det upp lite sådär, bara något slag. Och nu är jag... Även fast jag vann här så det är fortfarande, det känns inte bra för min del. Men hur känner du då? Formmässigt? Ja, jag börjar värma upp lite mer bättre nu faktiskt. Mm. Så nu kommer slagen lite bättre tror jag. Ja. Puttningen den är så alltså, men jag bara kör med en hand. Men, är det det svåraste? Ja, nu är inte för att stödja. Men... Ja just det. Ja, för det brukar du annars få göra. Men... Idag är det bara... Bara vänster. Så bara det är lite ovant när jag börjar lära mig nu. Men det är ändå svårt alltså. Ja. Ja men det här är bra. Faktiskt. Nu kör vi. Ja, det blir kul. Vi har kommit till det femte hålet, är det exakt? Femte hålet. Par fyra. Par fyra, index? Två. Det här sägs ska vara... Banans näst svåraste hål. Och det är nog också, ska jag säga. Ja, du tycker det så? Ja, det är det. Det här är ju... Hur många slag har jag här då? Det är sju. Och du har... om jag gör fyra. Ja. Kommer jag ha stora problem? Vet du vad? Jag ska chockera, tänker jag. All right. Det är stort dike i vägen, det är därför. Sitt. Lite sned. Sitt. En lugn tror jag. Ska jag till blå eller? Ska jag också köra här? Du kör från röd. Ska jag till blå? Du utskutter. Ge mig den här driven så ska vi visa vart skåpet ska stå här. Nu blåser det väldigt mycket, vilket är väldigt unfair. Nej, det är bra. Vi kör någonting. Siktar vi mot bron. Nej! Jag... Personen, nej. Jo, ska du få göra det. Då blir det till slag, va? Ja, jo, det kan vi göra. Golf alltså. Jag skyller på vinden alltså. Kan jag höra det? En väldigt dålig drive också. Alltså väldigt dålig. Det är nog den billigaste på marknaden. Fan, kom den vänster? Där har vi det. Där ja! Snyggt. Ja men det är skit dig. Vi är live alltså. Fick du med va? Yes, den avled ju. Jaha, där. Ja. Vart då? Med plitt slag. Här uppe. Och så alltid när du droppar. Ja. Okej, kör vi här då. Sjua kanske. Det är bra. Nu jävlar flyger vi över sjön här. Okej, okay, nej men nu seriöst här. Över vattnet bara, det är det.
över. Där! Precis. Ja, I'm all right. Ja, men vi fortsätter. Nej, jag ger upp alltså. Vad är det här? Vad är det för sport? Jag har förlorat den här. Ska vi bara skita där? Nej! Klipp bort det. Fan! Nej, jag orkar inte. Jag kommer inte ens försöka. Du vann den här. Du filmar inte. Nej, jag filmar inte. Här är hans klubb. Bollträff alltså. Dåliga klubbor. Det är klubbornas fel, grabbar. Det är inte Samuel. Nej, exakt. Tack. Tack, jag behövde höra det. Det där är billigast på marknaden. Vet du vad jag gav för hela det här sättet? Klubbor, alla klubbor och väska. 3000 kronor. Du blev blåst. Nej, det blev vi ju inte. Till våren tar vi det seriöst. Fixar vi rätt utrustning, ja. Custom fit. En månad. Ska du träna. Ja, det är så jäkla fint alltså. Det är så jäkla fint. Jag gav upp det hålet för att jag är helt värdelös på golf. Och jag blir bara arg och deprimerad. Man hör alla de här tipsen. Och jag typ försöker göra det, men det blir bara värre. Jag fattar inte. Ja, nu lallar han bara för att han ändå vunnit det hålet. Okej, det är så 2-1. Ett upp. Vadå ett upp? Om jag vinner hålet, ja. Då får jag ett upp. Okay. Om du vinner nästa, då blir det lika igen. Aha! Så ifall du vinner där på, då blir ett upp till dig. Okay. Men man kan räkna 2-1 också. Ja. Ja, men vi kör golfspråket. Det blir bra. Ja, jobb off caddien. Jag måste rengöra. Ja, det är där problemet är. Bollen var ju smutsig. Tyvärr så får jag inte rengöra den under spelet. Okej, vi är på hål 6 och det är par 4, index 14 här. Hyfsat lätt hål. Hyfsat lätt hål, säger du? Hyfsat lätt hål. Jag ser bara att det är väldigt långt till flaggan och det är lite bunkrar. Det här gör mig mörkrädd, så vi provar. Oh no! Släppa in dig i matchen. Aj, aj, aj. Ja, men då du över vattnet. Ja, över vattnet, men det är långt. Ja, rakt i mitten där, mellan bunkarna. Hyfsat långt fram. Det vore ju dröm. Kör vi. Oj, oj, oj. Det är i bunken. Den är lång. Ja. Shit. Ge en tumme på den då. Det var ingen bra ju, men det var ingen bra. Okej. Den kan vi spela. Ja. Sorry, jag behöver en annan klubba. Jag vill ha SVM. Enligt reglerna så får man inte ens röra sanden innan man... Det där är bullshit. Okay. Är det sant? Japp. Yep. Men han visste inte om det, nu vet han om det. För det gäller inte det där. Den är uppe. Den är uppe, men den, hur fan hamnar den där? Oj. Skämta med mig. Sitt. Nu är du med. Nu ligger det höga gräset, jag kommer aldrig komma ut där. Kör du 116? Så är det. Ja. Sitt. Ja, den ligger där. Ja då. Ja. Där tar vi. Ja. Caddying av mig. Tack! Ja. Det där är riktigt bra. Det är bra. Yes!
Är du nöjd med den? Kör. Kör. Bra Tintin. Den är... Simon, vet du hur dyrt det där är? Det är mycket pengar jag lagt. Min putter är mer värd än hela bagen. Jag puttar över 5, du puttar över 6 alltså. Men får du? Nej. Okej. Nej men vi kör. Putta i då, om du kör först. Ska jag köra först? Nej, det är för vinst. Nej, alltså... Okej, okay, då måste jag... Ja, du måste sätta den. Då måste jag sätta den för att vi ska dela. Ja, det är så? Ja. Ja. För du fick 8, va? Ja. Bra lir, bra lir. Lika. Lika här. Fast ett upp till mig. Han gav dig i hålet. Varför plockar du inte upp den? Och du sa... Nej, men jag tänkte att det blir kul att filma och se att vi sätter det på riktigt, liksom. Och sen, jag fuckar upp. Alltså nej, jag kommer inte läsa kommentarsfältet på den här videon alltså. Helt ärligt, jag kommer inte göra det. Nej, jag kommer inte våga. För att när jag lagt upp, när jag slår iväg en golfboll. Nej, det är sånt jävla hatiskt kommentarsfält. Med all rätt kanske. Men efter det här. Nej, jag går i det. Håll 7, index. Ser inte, jag behöver gå till spekservice för 12 va? 12 någonstans. 12, nu kör vi. Vi har vatten att jobba med här. Du har det, jag har inte det. Åh nej! Åh nej! Den är blöt. Det här är ju lite försprång för mig faktiskt. Faktiskt. Satt så här va? Yes. Ja det är det. Jag skämtar ju såklart. Den är torr i alla fall. Vänta, varför tog jag upp driven för om jag ska stå där? Det är typ 100 meter. Eller? Jag kan inte driva därifrån. Jag får pegga, exakt. Kanske hjälper mig lite faktiskt. Nu blir det grinträff, snyggt. Eller? Nej, rulla av. Ja. Jag kan leva med den faktiskt. Pucka fram putt nu. Därifrån. Eller ja, det är, ja. Minigolf, kör vi. Snyggt! Ja, jag har två slag. Det är sant. Ja. Hörde det? Jajaj. Ja, vad har du? Det är min tredje då. Jag har två. Nästan nu. Garanterad vinst faktiskt förra året. Alltså. Ja, nej, det här är... Det går inte att förlora hålet. Snyggt. Yes! En hand också här då. Yes! Är det lika igen? Är det lika nu? Ja. Två år kvar. Ja, och två år kvar. Okej, okay. Nu får vi nästan dra på handsken va? Om vi ska vinna det. Nu är vi på hål 8. Det är lika i tabellen då, helt enkelt. Och det här hålet är väldigt svårt. Jag har kört det typ 2 gånger tidigare. Gett upp alla gånger tror jag. Hur många meter var det här? Runt 340-50. Jag skulle säga att det är ett av svåraste hålet. Greenen är svårare för att ta det här. Okej. Okay. All right. Ja, men då kör vi. Det är bra. Det är bra. Väldigt bra. Oh. Vi kör. Så får det gå som det går. Nej men va? Ser ni? Jag har aldrig slagit en sån här högboll. Hur händer det där? Jag ligger här. Nej. Jag har en tajtla set med... Ja, då är den här. Ja, med rött där. Japp. Yep.
Okej. Okay. Vad säger vi? Vad ska vi ha för klubbar? Ta en järnsjua. Bara sluta på fairway. Inte det bästa läget i alla fall. Okej, okay, men det här var ändå... Jag trodde det skulle vara värre faktiskt. Måste slå ut den här typ. Vi vill inte hamna i den här. Vad är exakt det jag inte vill hamna, ser den. Men det här, ja, den är ju under massa grejer. Ja då. Ja. Den är ute. Ut på fairway. Nej. Nästan. Det gör det absolut inte. Det är helt omöjligt här. Det är ett upp för nian. Det är lättare för mig i alla fall. Kommer framåt. Vi går framåt. Sitt. Den är där framme i alla fall. Ja, vilken flagga är det vi ska till? Den är vänstra. Närmast, okej. Okay. Hybridan. Kör som om du skulle putta. Ja, det är så. Det här var ju värdelös. Skyll på Kelly. Fan, det är så misslyckandes för mig, alltså det är helt sjukt. Så ja. Det där var nog med åttonde va? Ja, den här greenen är inte rolig alltså. Den här är svår alltså. Den är väldigt wobblig alltså. Det här blir din tredje va? Ja. Oh. Helt sjukt alltså. Sitt. Rulla av oss. Det är, ja. Det är fortfarande bra. Okej. Okay. Vi ska bara upp. Upp där. Du ser ju att den kommer ja. Gå direkt så här. Ja. Så sikta mot. Du ser den där. Så skylten, ja. Ja, vet du vad? Den duger. Nu börjar ändå bli lite spännande. Näst sista hålet. Om du sätter nu så har du vunnit. Många har du slagit? Jag har slagit 8 nu, så det här blir min nionde i så fall. Du puttar inte härifrån alltså? Nej, jag skulle nog putta egentligen, men jag chippar inte. Okej. Okay. Ja, den är väldigt bra. Ja, det. Ja. Jag har den här. Den åkte dit, ja. Så jag sätter den för 5. Nej, för vinst alltså. Det har 2 putt för vinst. It's over. Nej då. Grattis. 1 upp. Precis, 1 upp. 1 upp. 1 hål kvar. Jag kan inte vinna det här nu. Det kan bara bli lika som bäst för min del. Så det är skönt för mig. Det är väldigt skönt för dig. Du är safe, alltså egentligen. Mot sista hålet, mina damer och herrar. Vi har kommit fram till sista hålet. Det här är då en par 5, index 6. Och det här är väldigt, väldigt långt. 500 meter till flagg. Och vi ska då över sjön här. Eller du ska det. Jag kommer ju köra lite längre fram då. Så för mig blir det kanske lite... Vi får se hur det går. Men det här blir intressant. Sista hålet. Kör vi då. Hur går tanken? Alltså vad tänker du? Ska du? Jag ska inte i vattnet. Nej. Det händer inte. Det blir rakt fram. Undvika vattnet. Ja. Jag får inte förlora det. Oh! Det här var riktigt feg, ska jag säga. Nu jäklar. Nu kör vi. Ringer klockorna. Det är dags för mig att slå ut. Ja, kom igen nu. Aj, aj, nej. Du får droppa där borta. Ja, droppa där borta. Det blir lika bra. Det här är inte bra. Det här är ej bra. Skiljer på peggen, den är lite trasig här faktiskt. Hittar du den? Nej, men jag får ändå lägga ut den som det är så här pinnar, så det är muva. Fridropp. Under arbete betyder att han har fridropp. Jaha. Då är det lite fördel va, att han hamnar här. Ja. Ja, det är så alltså. Jag kanske ligger här bort. Golfspråket, det kan jag inte jag. Det... Nu går de och letar. Här borta ska den vara någonstans. Hur går tankarna här? Vad planerar du att göra? Ut på fairway. Ut på fairway, yes. Rakt fram. Undvika vattnet. Ja.
Är du med, tror du? Ja, men det tror jag va, att den borde vara. Ja, ja men då kör vi här då. Undvik vattnet, säger vi. Vad har jag? Stolparna där. Ja, ja. Snyggt. Ja, där ja va. Applåder fick jag också. Tack så mycket. Okej, förklara lite. Hur tänker du här? Vart siktar du mot? Jag kan nog inte träna flaggan med klubban. Så jag siktar lite vänster. Försöker undvika vattnet. Får inte ta några risker nu i sista året. Kör! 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 Jag klarar sig. Ja, du, det där var fint. All right, let's go, let's go. Nej, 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 nej. Aj, aj, aj. Åh. Oh. Nät. Okej. Okay. Jag hamnar i vattnet, vilket betyder att vi lägger på ett slag på mig. Vart är vi? Vart är jag på? Är jag fem eller? Den lever. Den är torr. Åh. Oh. Jag tror inte golf är min grej, helt ärligt. Ja då. Men det kör vi på. Lutning. Snyggt. Ja, men för att vara mig ändå, helt ärligt. Det här är min nya klubba alltså. Det är bra ju. Ja. Det funkar väl. Det är mitt sjunde nu va? Ja. Okej, okay, mitt sjunde. Yes, platta till marken lite. Nu är det spännande. Eller är det verkligen? Ja då. Lite hyfsat eller? Ja, men vänta lite nu här. Jag puttar för fem. Okej, okay. Sätter du den här nu? Då måste du sätta den. Då måste jag, exakt, då måste jag sätta den härifrån. Ja. Okej, okay, hörni, nu är det väldigt spännande. Nu kör vi. Kort. Är den klar eller? Sex. Alltså vänta lite nu. Nej, och du ligger där på sju. Ja. Du måste sätta den. För att vinna? Ja, eller för att dela matchen då. Ja, ja. Exakt. Jag måste sätta den här alltså. Och dela matchen. Nej men nu är vi på att chockera här helt enkelt då. Då behöver vi hålla på och mäta lite här. Ända fan till år. Det här är inte min sport alltså. All right. Good game. En hand. Snyggt. Bra lirat. Samma. Bra lirat. Okej. Okay. Vad kul att spela. Väldigt kul att spela. Domaren, vad har vi för resultat här då? Tyvärr så åkte du på en torsk. Ja. Mot den enarmade banditen. Jag åkte på torsk. Mot Tintin som alltså lirar med en hand, en arm. Det är helt jäkla otroligt alltså. Oh. Det är så jävla duktig han är alltså. Det är, ja, du kommer gå långt. Så simpelt är det bara. Jag kan säga så här. De flesta singelhandikappare åker på torsk. Mot Tintin. Med en arm. Med en arm. Helt sjukt. Men vadå, nu ska vi se här då. Du vann det här hålet också va? Nej, vi delar hålet. Vi delar hålet här, okej. Okay. Får ju bli som en vinst. Ja, hade typ innan. Exakt. Men det var jämnt i alla fall. Alltså så här, ja, jag sista hålet. Jag trodde faktiskt att jag skulle få mer stryk än vad jag faktiskt fick. Men nu får vi tänka på alla fördelar jag hade här idag. Alltså den listan är ju ganska lång. När vi gibbar klart. Ja. Det var jävligt kul, men jag känner att jag hade inte velat gå ett hål till alltså. Nej men alltså på riktigt. Jag blev bara arg. Det är sämre och sämre det går, då blev jag bara kliva av banan och göra något annat. Men så golf är det. Ja men det är så. Det är mycket mentalt. Hur mycket är det skulle du säga liksom? Hur mycket så här, teknik och hur mycket liksom, mentalitet är det i den här sporten? Alltså, många tror att man bara ska träna alltså, teknik och sånt. Men det är mycket mentalt. Så, ja. Mycket mentalt ska jag säga. Ja. Till och med på touren också liksom. Det gäller mentalet. Så. Hur länge har du spelat? Jag har ju spelat sedan jag kanske var 3-4 år liksom. Ja. Jag tog väl ett grönt kort och började satsa ordentligt alltså, när jag var 9. Och idag är du 17? Ja, precis. 17 bast. Och vad är tanken? För du går golf. Gymnasiet. Ja. Förklart gymnasiet, sen går vi ut på USA på college i 4 år.
Ja. Sen får se att man kommer därifrån. Eller hur bra man presterar i USA. Vad är målet? Vart vill du komma? Målet var att ska kunna livnära sig på golf. Målet är såklart privatoren, ja. Extratoren. Men det är svårt. Alltså. Det är så mycket golf här ute och många spelar bra. Så det är... Ja, men du är jävligt duktig. Jag tror på det, 100%. Ja, tack. Så stort tack för idag. Jag kommer länka hans Instagram och så får ni se lite där kanske om det kommer upp någon uppdatering om hur det går med golfen och så grejer. Kul att spela. Kul att spela. Tack för oss. Tack till Brohof för en otroligt fin bana ännu en gång. Hej på er. Ha det bra.